Jag grubblar över vilka tre som ska få komma tillbaka på tisdag för att tävla igen i andra chansen. Och sen undrar jag då, hur många av er kommer tillbaka på tisdag? Kan vi räcka upp en hand? Alla som kommer tillbaka på tisdag, räcka upp en hand. Det var inte, det är nästan ingen idé, hörni. Nej, det var så få. Nu ska vi göra då? Ja, vi tar med en liten högtalare så kan vi ha en liten trevlig musik. Vi kan sitta på scenen allihopa. Ja. Men är ni alldeles strax så är det dags för Playtons, men jag tänkte först att vi ska ta och höra lite med själva han som sitter längst fram vid pianot. Stefan Jonasson, är du här någonstans? Jag är här bak så då. Jag är lekfarbror. Här kommer Stefan och Playtons. Mycket välkommen till Kalmar. Tack så mycket. Är ni ofta i Kalmar? Nej, inte jag, men vår kära basist Mattias har ju mycket, han har ju hela halva sin släkt. Ja, han sa det, han har mycket släkt. Han är ofta i Kalmar. Jag frågade om hans släkt skulle komma hit ikväll, men nej, de var på FF-matchen. Ja, just det. Ja, det kan bli så. Ja. Men du, hur ser sommaren ut för Playtons annars? Sommaren är hektisk. Ja, vi är knappt hemma. Hinner ni bara leda någonting? Än till sommar. Jag tror vi har 26 spelningar här i juli. Och sen är det ju fortsatt in på augusti som det är. Men hur gör man för att orka med det? För jag tänker mig att det måste vara ganska häftigt. Ja, man får hålla huvudet kallt. Och sen, det enda vi gör är att åka buss. Och sen så packar vi grejer, och sen så spelar vi, så packar vi grejer igen. Och sen åker vi buss igen. Mycket buss. Ja, mycket bussar. Men du, jag vet, du jobbade som med att köra lastbil förut. Ja. Så det är inte, alltså du kanske inte behöver köra nu. Jag har sluppit det ett par veckor nu. Ja, precis. Men har ni fått överge era civila yrken nu då? För ja, det har vi gjort. Ja, det har vi gjort. Gitarristen slutade i mars, slutade han och jag gav upp redan i januari. Så jag hade lite tufft på första månaderna ekonomiskt, men det har rättat till sig. Det har rättat till sig, ja, det gläder oss. Och sen så tror jag att bassisten och trummisen jobbar fram till juni nu, i alla fall en eller två dagar i veckan. Men det var jobbigt sådär, men annars så vi kommer släppa detta jobben helt. Och vad tänker du om framtiden? Jag hoppas väl på att det ska bli ännu bättre, ännu mera, att det ska hända ännu mer grejer och vi får hålla på med detta till... Ja, jag vill hålla på till en dag jag dör i alla fall. Sen om det blir nästa år eller fem år. Det finns ju några dansband i Sverige som har sådär firat 40- och 50-årsjubileum och sånt. Ja, det är jättehäftigt. Jag vet inte, vi får se om vi kommer så långt. Blev det som ni hade tänkt i det här rockstjärnelivet? Var det så som du trodde att det skulle bli? Ja, både ja och nej, för det har väl blivit lite mer än vad vi hade räknat med. Jag trodde inte det skulle bli så mycket som det blev. Det var vi inte förberedda på, att det skulle bli så... att det skulle bli så stort och att det skulle bli så mycket. Allting runt omkring buss och PA-anläggningar och alltihopa det här. Och just det här att det ska planeras och resa eller ska alltså här, det blir jättemycket. Och sen att det skulle bli så mycket spelningar, det hade ingen aning om heller. Men hur är det när man vinner dansbandskampen? Vad händer sen liksom? Står det någon slags sjukbolagsdirektör och väntar på kö och att liksom, ni får hjälp med allting? Eller hur mycket är det upp till er själva och förvaltar det? Ja, och både ja och nej. Vi hade ju turen att vi blev kontaktade av ett bolag som är väldigt bra och duktiga och så. Och de vill ju ha med oss och hjälpa oss på banan liksom. Så. Och det har funkat jättebra med dem och självklart får man ju jobba rätt mycket. Man får jobba mycket själv. Det är det det handlar om. Det är hårt. Jag har kämpat i 10 år för att komma fram och sådär. Och jag har försökt skapa kontakter med nya dörrar och sådär. Och dansbandskampen var väl den bästa dörren då. Och nu är ni i Kalmar alltså. Ja. Alldeles strax på scenen Playtons. Nu får du gå och fixa färdigt pianot och greja med mickarna så att allting är i ordning och reda. Tack ska ni ha. Tack så länge Stefan. Ja.